Med helikoptern bara hitta någonstans och ställa den. Där måste jag vara lite närmare. Är de vid marknaden? Witch ja, market, sir. Reach the witch market. Är det den? Jag har ingen aning vad du, witch market är. Är det där som vi trodde var en fotbollsplan? Nej, det här verkar vara en ny stad. Ser du de där höghusen med PK och... Ja. Det verkar vara typ någonstans där. Varför kommer ur... Ja, lost. Tänkte väl jag bara, varför kommer ur den? Ja, typ fyrvåningshusen där. Ja. Sen finns det typ en basketplan här borta. Jag vet inte om det är den. Typ nere till vänster om mig. Vet dock inte. Du, jag ser någonting mer som liknar en marknad typ. Framåt typ, om du kollar kartan. Ja, jag ser den. This is where the locals come to buy good luck charms or love potions or even a curse for their enemies. No shit. Eyes up. If the intel is correct, Jensen could be here somewhere. What in the hell is a guy like Jensen looking for in a place like this? Whatever it is, it ain't good. Trust me. Jaha, då får man gå upp hit nu. Fan, då. Ja, jag går ner och... Du, jag dumpar bilen nere vid en bensinmack här, eller bilen, vad fan säger jag? Dumpar helikoptern här nu. Yes. Nu är jag i och för sig helt ensam, vilket är smart. På kartan så ska han typ vara på mig. Vart är du då? Jag står typ där marknaden. Det här är inte marknaden. Jag måste vara helt fel ute. Ja. Ja, det är det. Fuck. Oj, jag tar den. Alright, fuck. Alright. Jag kommer. Yes. Han står där bara. Hela sin naveln. Oj. Åkte rakt in i elkablarna, han tog tutt. Vi ska se, ser du mig eller? Jag ser det på kartan men jag ser inte... Du ser inte min helikopter? Jo, där ser du. Vart ska jag då? Lite vänster, lite höger, höger. Är det där nere än? Ja. Ja. Vart ska jag landa då? Landa typ här där jag är. Jag vet inte, jag ser inte det. Se om jag kan skjuta ut den. Nej, men säg. Annars kommer vi bara dra larmet. Eller ska jag ställa den här nere vid statyn typ? Jag flyger lite, men ser du den här Kingslayer om du går på kartan? Längst upp bredvid mig. Vänta. Det är Kingslayer på Lager Square. Jaha, nu ser jag. Du är uppe vid träden där typ. Ja. Här har jag lagt en flare i alla fall på. Ja, fast nej, man kan inte se dem. Jag ser inte så var du är. Jag hör dig men... Ja, jag landar på gatan typ. Ja, vänta. Ja, där är du. Ja, där precis. Om du landar fast. Hello! Han är precis här. Vänta. Bart, vem är det vi letar efter? Jensen. Han är här precis. Jo. Hur ser han ut? Han har svart nummer. Ja, en svart nummer med vita kläder. Nej. Vänta. Hinner jag skicka upp drönaren och kolla bara? Ja, just. Oh jävlar, han står ju verkligen 100% där. Ja, han står ju och tittar på liksom. Jag flashbangar då. Ja. Kör. Nej, Unidad kommer. Ja, typiskt. Vadå, interrogator? På riktigt, eller? Så, vänta. Han ska hålla på med... Unidad. Ja. Get your goddamn hands off me! You try that shit again and I'll put a bullet in both your legs. You read me? Now shut up and move. Okej, jag sätter honom i cockpiten med mig. Mm. Wow, shit. Snyggt. Okej, helikopterdags.
Ja, jag kommer. Bra jobbat där. Och jag är skadad där. Oh, nu kommer de. Gäng två. Åh, oh, shit. Vart ska vi? Det är det som vi kollar precis upp. Vi ska... Rakt fram. This is bullshit. You can't just arrest somebody for going to a fucking market. Ser du bergen där borta? Picka av dem. Den till höger. Ja. Dit ska du. Processing cocaine isn't just about solvents and reagents. Not the way I do it. Det finns en bas här uppe i bergen. Speed the process along and make the results more appropriate. Yeah, like what? Like, fuck you. That's proprietary information. Right. You want my secret recipe, you gotta pay for it. Ska vi se, det ska vara någonstans här uppe. I träden här. Där, ser den till vänster. Yep, got it. Här är en jättestor laddningsbana. Come here. No, I'm a scientist. Back I'm off, a scientist. Shut the fuck up, dude. Shut the fuck up. What? Glitch. Fin time.